Han kommer ut, men nu kommer Huddinge killen Henrik Malmberg, stenhårt på upploppet, och han ska, han stapplar nästan i mål. Vem ska vinna det här? Ja, det blir nog Abdullah Lisbar Samme från Eskilstuna som gör det. Och vi har inte alla över mållinjen, men dramatiskt blev det garanterat om det. Och kanske tar i lite för mycket. Och vi har även innebanan. Erik Hagberg som, ja, han fällde sig för tidigt kan man väl säga. Vilket spektakel.